this night is over, I will guide you home. All this time you thought we'd never pay the price. In the game of love you have to roll the dice. My heart got 7 years to life. 7 years to life. Jag paddlade Nittälven förra året själv. Och jag gjorde jättemycket research, läste på om olika år, älvar. Så vill jag gärna visa Helena det såklart. För att jag tyckte det var så fantastiskt magiskt fint. Fin liten å. Vi åkte från Stockholm vid 9-tiden. Körde ungefär 3 timmar. Hittade hit till Nittälven. Jens lämnade av mig med alla prylar vid en bro. Och sen så åkte han iväg. Jag väntade, blåste upp båtar, käkade lunch och sen kom han ut ur skogen. Åh, nu är jag här! Och vi sjösatte och åkte iväg. Paddlingen har väl gått både bra och dåligt kan man säga. Det är ju väldigt trevligt och lättpaddlat. Ibland kommer det lite sten som man får rucka sig förbi. Och sen mot slutet då så var vi tvungna att lyfta på ett ställe. Och då var jag ganska trött. Men det gick bra ändå. Snyggt! Det såg lite nice ut. Droppade nästan, va? Woho! Ja, nu glider vi ner längs ån. Det är trolskt. Man får jobba lite för att inte gå på sandbacken. Ska jag putta loss dig? Det var mycket om att försöka hitta de lite djupare partierna i forsen. Ja, det har sin skärm det också. Ja, här låg det en liten ö mitt ute i ån. Så fint. Så en går ut till något som heter Brännan eller något sånt där. Det är någon liten led som går på kartan. Alltså. Nu är goda råd dyra. Nej. Så tag i gräset och dra. Det var ju... Ha. Det var det här. Nu har vi paddlat genom skogen och nu kommer vi ut på lite mer myrlikt passage. Det här om det står någon björn i skogsbrynet man kunde få kika på, men nej. Vi har någon kilometer kvar till Dansabacken nu. Som är den stora lägerplatsen på den här sträckan. Där finns, som jag såg rätt, så finns det flera vindskyddar. Här övernattade jag sist jag paddlade här. Ett väldigt fint vindskydd, men man vill ju förnya sig lite. Då kan vi testa någonting. Något annat ställe dock. Nu snirklar vi oss fram här. Snirk. Det finns ett vindskydd som jag såg sist en bit efter Dansabacken som jag tänkte att det var ju fint. Vi hade egentligen siktet inställt på vindskydd. Alltså det fanns 2 stycken, berättade Jens, varav det första han redan har testat, så dit vill han helst inte. Så vi körde förbi det trots att det var tomt. Och sen så kom vi till det andra och då visade sig vara 2 andra personer med packrafts som redan hade hittat dit. Och det var i samband med att vi var tvungna att lyfta över en fors. Och men då misströstade jag lite, ska jag erkänna. Ja, jag bröt väl ihop lite när och vindskyddet var ockuperat, för att då kände jag att där vill jag ju bo. Nu har jag väntat ett år på att få bo där.
Så då kände jag för att åka hem. Men det är svårt när man är mitt på en vildmarksälv. Det var bara att bryta ihop och komma igen. Och det gjorde jag ju med den äran, får man ju säga ändå. Det får man ge mig. Adapt, improvise, overcome. Adapt, improvise and overcome, som jag brukar säga. Men sen så paddlade vi sakta och letade efter bra träd och sådär. Och så hittade vi det här stället som är helt ljuvligt. Jag hittade liksom det ultimata stället, tror jag, vid älven för hängmattor. Man kunde sätta upp hängmattorna så man fick vidunderligt härlig utsikt över älven. Och där vi även kunde göra en liten eld på ett säkert sätt nere precis vid älvstranden när vi satt på kvällen. Vi har slagit läger här på ett kanonfint ställe nere vid ån. Vi har stolar också, men här sitter jag på marken. Ja, så här då. Jag köpte ju hängmattor. Julklapp var det till Helena och till mig. Men min höll inte så bra, så det var tråkigt. Så jag har aldrig sovit i hängmatta. Men de här vänliga kamraterna på Amok. De skickade en ny. Nu ska jag göra ett nytt försök här. Nu har jag gått över från, jag köpte ju en Ultralight förut, men jag kanske ska ha den här lyxkampen, så att nu har jag köpt en Dramur 5,0 XL. Och gul då, det är en limited edition färg. Inte så fel. Så att nu ska Lena visa mig här hur man sätter upp den här. Det ska tydligen vara busenkelt. Det fick jag det. Snöre. Du ser, första steget. Snöre. Två snöre. Två snören är bra. Ja, just det. Den sitter ju fast i... Och det här då, för er som inte såg när vi testade, när Helena testade för mig, så det här är såna här snitsiga hängmattor som man sover liksom på tvären. Så man sover platt. Riktigt nice har jag, tycker att det ser ut. Här är grönt. Vad ska grönt? Starboard. Starboard är right! Ja. Den är right i vilken direction? I sovriktningen. I sovriktningen, så från mig alltså. Så om du ligger så här så ska du ha styrbord. Där, titta, nu var ju jag för snabb. Nu satte jag fast den där. Pinnen här i för att hålla upp lite. Så. Tada! Perfekt! Då så! Sanningens ögonblick. Nu ska jag testa om jag kommer in också. Om den håller. Hoppar du i liksom i sovsäcken samtidigt eller? Nej, ett steg i taget. Testa först som jag gjorde förut. Ja, Ligger det bra? jag tror det. Jag tror att den håller. Oj. Oj, så jag måste återsäcka också. Så drar det till önskat läge.
Alltså det här... Jättemysigt. Nej, men vad gick det på idag? San Teodoro, Etna Rosso. Lite vulkanvin på min ära. Det blir bra. Det gillar vi. Nu har jag fått väldigt högt betyg av Alf Tumble. DN med mera. Vinskribenten. Jag tror det är ett tillfälligt sortiment också. Det var inte jättemycket om det spill. Och stoppa gärna i korken. Ja. Starkare. Jätteoäckligt. Faktiskt. När det blev kväll så slog vi läger och satte upp våra hammocks igen för första gången med den här nya hammocken. Det var ju trevligt. Jag tycker det är jättemysigt att sova i hammock jämfört med tält. Det är så härligt att bara ligga och titta rakt upp i himlen. Men först så åt vi lite grann. Drack ett väldigt trevligt vin. Och eldade en stund. En komplett kväll. Fåglarna gör det. Jag vaknade ett par gånger under natten, justerade klädsel och sådär. Och så på morgonen vaknade jag väl vid 8:30. Åt chokladfrukost. Snacksen jag hade över från igår. Läste lite grann. Och så piggnade Jens till efter en stund och vi åt ostmackor. Ostfrallor med extra ost. Och drack kaffe. Ja, god morgon. Från älvbrinken. Det har varit en klar fin natt. Någon minusgrad eller 2 på småtimmarna där. Hammocken har hållit. Däremot så har jag haft pyspunka på liggunderlaget. Upptäckte jag klockan 2 ungefär. När jag ramlade ur hammocken baklänges. Jag vaknade med konstig vinkel och tog mig inte ur så att jag var tvungen att göra dem. Bakåt bytta. Chansade, blåste upp det och sen har jag sovit helt okej till morgonen. Men nu i alla fall så är det en underbart fin morgon här vid älven. Nu lagar Helena kaffe här. Jag månar mig lite i såsäcken. Jag har ostmacka på sängen här också. Det är ju inte fel. Och ölkorv. Ja, nu mår man va? Där hittar du sol också. Ja. Nice. Ja, nej men nu, vi kom lite längre än vad jag hade tänkt nu på morgonen, eller igår kväll. Så att nu har vi bara ett par, 2-3 kilometer kvar ner till bron där jag har ställt bilen. Jag ställde bilen där och så promenerade jag upp igår. Så att det är en härlig dag här vid älven. Så att nu ska det bli riktigt fint att glida ner. Vi har den beryktade Laxbäcksforsen kvar. Det ska bli jättespännande att se hur Helena tacklar den. Vad hon tänker sig för strategi. Den är inte så blodig. Det handlar framförallt om att försöka att inte gå på grund. Men det är den enda tror jag på den här sträckan namngivna forsen i alla fall. Så att det förpliktigar ju något. Jag tror att det var en skogsfågel. Alltså en tjäder eller en orre. Alltså den är mer så här tunga när den flyger så det är... Oj då. Ta sats eller? Kommer vi fram mot ett fullfallet träd här. Så vissa ibland kan man bara glida över lite snitsigt. Men
Det är oklart om det går. Vidare över. Det gick ju bra. Man får akta sig bara precis som det är några kvistar som... Här, den mäktiga Laxbäcksforsen. Eventuellt lite mindre vatten och... Det smarta borde nog bära här. Akta sten! Bra! Så där då, det var den mäktiga Laxbäcksforsen. Ja, den är fin. Men det kanske inget jättehinder rent paddlingmässigt. Möjligtvis att det är lite svårt att ta sig igenom om det bara är lite mer. Hade man haft kajak hade man nog fått bära här tror jag. Men packa, det tar man sig fram med. Bra grej. Det gick ju bra i alla fall. Nu är vi inne på den som jag tycker mest Lord of the Rings-lika passagen här med gammelskog är det väl nästan, annars är det mycket skogsplantage, men här tror jag är lite äldre skog. Och så höga sidor på ån här. Där orcherna kan ligga i bakhållet. Riktigt häftigt. Och strandbankarna man kan göra läger och... Nej. Riktigt fin passage där. Man närmar sig bron. Woho! Härligt! Japp. Det var nog sista hindret. Ja, då glider vi in mot Kolbron där jeepen snällt står och väntar. Efter en helg på och invid Nittälven. Fantastiskt fint igen. Härligt att få komma hit. Och lite terrängpaddling bitvis, men det är ju trollskt sagolandskap som man paddlar igenom. Så riktigt, riktigt fint. Nu ska vi packa ihop oss och glida hemåt. Ja, ha det bra så länge då. Ses vi snart igen. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.